Klart. Ett. Två. Kör. Från start, ett Sagor Griften som tar hand om ledningen, följs av två Souvenir Danvern, sedan tre Fighter Filiokus med några längder ner till fyra Carlos Milo. Vi hade markförlust för fem Lovisa Trott. Ett Sagor Griften bakom två Souvenir Danvern, tre Fighter Filiokus. Sedan en bit ner till i andra spårvarande sju Hövings Unbeatable. Upp till de första fem. Ett halv varv med ett Sagor Griff i ledningen. Kilometertiden 17,2. Utvändigt som 2,8. Frisco Flame. Tredje ytter har det då blivit för sex Chippen Boy. Med invändigt även fyra Carlos Milo. Ett Sagor Griff anför här med 1300 meter till mål, har sju Hövings Unbeatable på utsidan med i ledarryggen två Souvenir Danvern. Vi kommer upp till passeringen för 1000 meter. Man har skruvat upp farten under kan 15 första 1000 med ett Sagor Griff främst, ekipagen då ute på slutrundan. Ett Sagor Griff, sju Hövings Unbeatable. Där i andra spår åtta Frisco Flame. Med på innerspår två Souvenir Danvern, tre Fighter Filiokus. Sedan i andra spår sex Chippen Boy längst bak, allt jämnt fyra Carlos Milo. Ett Sagor Griff, utvändigt sju Hövings Unbeatable. Där bakom två Souvenir Danvern, åtta Frisco Flame. Så är ställningarna här när vi alldeles strax skall in i svängen med ett Sagor Griff i ledningen. Sju Hövings Unbeatable finns på utsidan med där på innern två Souvenir Danvern. Åtta Frisco Flame i andra spår. Där har vi sex Chippen Boy via tredje. Ett Sagor Griff i ryggen, två Souvenir Danvern. Sju Hövings Unbeatable finns på utsidan. Chippen Boy en bit ut. Nu även fyra Carlos Milo. Invändigt ett Sagor Griff. Ett Sagor Griff. Hövings Unbeatable. Chippen Boy längre ut i banan. Ett Sagor Griff. Hövings Unbeatable. Hövings Unbeatable.